för ut bogen lite mer, pannan är rakt fram. Där, ja, lite till. Ut med bogen. Bra, rätt. Och löskör. Det bästa lite in i stigen. Löskör, släpp fram. Där, precis. Bra. Ja, det är helt okej. Lite mer löskördhet, men jag släpper på den och får fram in i handen. Han ska alltså bära upp den här lite grann. Här. Sätta. Ytterhanden en aning. Där. Bra. Bra. Titta om du kan även få lite mer av sökning. Bra, Jessica. Blicken mellan öronen på hästen. Har du rätt? Öronen. Var har du öronen? Där har du öronen. Bra. För tillbaka. Bra. En lång sida till i det här varvet. Eller vi kanske plockar upp trav här på en gång. Så får vi trav. Ja, det kan vi göra. Vi kan varva lite. Jag får se, det ser lite olika. Nu ska jag byta sida. Jag tar mig lite in i handen och håller lite mot det. Där är bra. Och löser jag. Fint. Bra. Får tillbaka. Jättefint på slutet. Samlad den också. Hej vad det går. Ja, det är rätt. Lite mer böjning bara tar den. Löser jag. Böj. Ut med bogen. In med rumpan. Där ja, löskör, böj. Bra! Lite mer löskörhet så har du en jättefint. Blicka, så ja, bra. För tillbaka. Jaha, det var en jättebra försök. Lite mer löskörhet. Varje gång sina vittnesbyttrar. Vi blir lite skrikt igen. Släpp lite in i handen, släpp fram handen, där ja, släpp fram in i handen, fram, fram. Det är lite för mycket böjning. Och så byter ni varv. Där är det bättre, ja, där har du fin träning. Där har du lagkunnigheten, bra Kim. Fint. Och så är det lite in i bakgrunden. Det är din bord. Där, bra. Och löser jag. Lite yngel här. Samma sak här igen. Tänk släppa efter lite mer in den här. Men nu snälla släpp dig. Då är det vågen vi ska föra oss ut lite mer. Lite mer löser helt. Fy hjälp henne lite mer på yttertygen. För den lite mera. Där, ja lite till. Övergå just där. Ett ute, fint, bra. Där. Ut med bogen och böj. Och böj. Lite till. Panna, rakt fram. Vänta, man spårar i det här varvet. Man får ha ett bra år för den här. Där, vi tar ut fogen lite mer. Bibehåll avslutheten. Ut med fogen. Bra. Ja, bra. Lite mer färdigt. Där väntar jag. Och så ut med pannan sen är rakt fram. Så har du det. Ut med mycket. Och kom. Ja, hur bra. Fint. Vi gör som så, att vi plockar upp galopp, så provar vi galopp. Sluta på ena långsidan, öppna på andra. Fel galopp. Ja, fint. Fel igen.
får ni inte vara med längre. Anna! Bra, Anna! Och det är färdigt, kom. Där ja, nu får jag fint, bra. Bra, Anna! Och bra, bra! Att du har fina steg i början på lång tid. Och sådana steg i mitt varv.